Då ska vi ta fram de talare som har varit med oss idag, så ska vi diskutera den för AB04. Så ni som har varit med, välkomna upp på scenen. Ni får stå här vid borden, för nu kommer ni vara fler än tidigare. Och nu finns också verktyget öppet, så varsågod och skriv era frågor när det gäller den här samtalet som vi ska ha om 10 år framåt. Hej, hej, välkomna. Jag precis, ni har fått lite mikrofoner. Bra, ta plats. Jag vet inte vad, vi delar bord. Ni får trycka ihop lite åt det hållet. Tio år och framåt, hur ser systemen ut i ett 10-års perspektiv? Vi fick ju lite frågor här innan lunch när det gällde BKKs roll. Jag tänkte vi skulle börja med dem, Charlotta. Ja, du får återupprepa frågorna. Jag återupprepar frågan här. Det vore intressant att höra reflektioner om hur man från BKKs sida vill förhålla sig till de senaste domarna ifrån HD. Om man inte gillar köplagsanalogierna finns det väl en anledning att skriva om standardavtalen. Ja, det här är ju jättespännande domar som har kommit, och hur vi arbetar i BKK med ny rättspraxis och sånt, det går till ganska traditionellt. Vi har ju varit med och yttrat oss här naturligtvis, men vi diskuterar dem på styrelsemötena. Och det är klart att de här domarna och även det här vi har fått höra idag, vi har till exempel också en stående punkt på BKKs dagordning vid varje möte som handlar om avsteg, där alla medlemmar får anmäla en avsteg som de har sett, och så diskuterar vi det. Så det här får vi ta med i den här förstudien som vi nu påbörjar, och så får vi se vad det leder till. Men självklart så har vi med oss det här. Det är jätteviktigt. Vårt yttersta är ju att vi ska ha standardavtal som är samklang med samtiden. Jag skulle tillägga där att den här konstiga diskussionen huruvida AB ska vara förenlig med allmänna obligationsrättsliga principer, det är ju som fullständigt självklart. Så jag håller verkligen inte med Åke Rådberg när han säger att det som ska vara något apart formalistiskt dokument som har sina egna allmänna rättsgrundsatser. Utan det är ju som självklart, ska dokumentet få en trovärdighet så måste det vara baserat på allmänna rättsgrundsatser som är allmänt accepterade i rättslivet överhuvudtaget. Så att man pratar om det här formalistiska kontra allmänna rättsgrundsatser inspirerade, så tror jag att det finns ju ingen som helst tvekan att det är som självklart att vi ska ha ett dokument som är baserat på en sund och bra allmänna rättsgrundsatser. Och det är klart att det blir sådana grundsatser som styr när man har ett samförståndsavtal som har trasslat och trocklats fram. Det kan ju inte finnas något annat då. En annan kommentar som har kommit in här är AB04 hämmande för att hitta och utveckla nya material och produktionsmetoder. Jag kan väl bara svara på produktionsmetoder. Det kanske mina vänner entreprenören ska svara. Men vi tycker att AB-systemet som regel fungerar bra för det här. Vi som beställare har inte sett något problem med den delen. Men ni kanske ska utveckla det ni. Vill man ha utveckling så får man väl satsa mer då på totalentreprenader som inte Precis. Är så styrda, så att man får betalt för det arbete man lägger ner. Absolut. Och det vi pratade om förut, att det är viktigt med en produktivitetsutveckling, att ha en hög produktivitet, och vilket då alla tjänar på i slutändan. Men det förutsätter ju då att det finns incitament i standardavtalen som gynnar en hög produktivitet. Idag är det så att det är inte på det sättet, utan där står entreprenören väldigt stor risk att produktiviteten inte kan upprätthållas. Och det ser jag som en stor brist i dagens dokument. Jag vill bara knyta an här till lite vad Johan sa. Att vi försöker jobba med, vi har ju ett uttalat uppdrag från regeringen att jobba med innovationer och skapa förutsättningar för våra entreprenörer och konsulter att ta tillvara det de kan. Och vi försöker jobba med totalentreprenader. Men det vi har, det är inte själva regelsystemet som vi kanske primärt ser något problem i, för i vart fall inte från Trafikverket, utan det är vårt egna kravställande. Vi har en tendens, och där jobbar vi nu med ett ganska stort
regelverksöversyn på alla tekniska krav. Vi har alltså vagnslaster med tekniska krav ibland som vi ställer upp framförallt på järnvägsområdet som då kan hindra entreprenören från att kanske komma med egna innovativa lösningar. Så där jobbar vi med, och det är en annan sak än själva regelsystemet. Så det är det som vi ser en ganska stor del som stoppar upp det hela. Det blir väldigt styrt. Hur ser ni i panelen på det som vi nyss hörde som Per berättade om, det danska projektet? Jag tittar på dig. Ja, jag tycker du kan börja prata nu. Jag hörde talas om det nyss, men jag kan ju möjligen som politiker brukar jag svara på någonting helt annat. Nämligen, Per sa någonting jag menar kanske inte så, men att tiden kanske är förbi för den här typen av kollektivavtal eller standardavtal. Och det minns jag då svagt att det skrev BKK en gång år 2000 när man upptäckte att det blev så mycket avsteg från AB92. Då skrev man att ja, tiden kanske är förbi, det kanske läge för mer individuella avtal. Och jag tror det då och tror fortfarande att tiden är inte förbi. Det är effektivt och fungerande att ha den här typen av standardavtal. Däremot, eftersom jag nu har chansen, jag tycker att AB behöver revideras. I vart fall behöver det förtydligas. Man kan möjligen göra en revidering light. Möjligen, för att skynda på. Mm. Ja, jag får göra mig återigen till tolk för historien då, som ålderman i det här gänget. Men om man går tillbaka till den här seminariet som jag berättade om då, som skedde på Nordiska museet och 2000 och liknande, så var precis frågan som ställdes, om jag minns rätt, behövs allmänna bestämmelser? Det var den övergripande frågan. Och den besvarades med ett entydigt ja då. Jag tycker fortfarande också att det gäller, det behövs. Sen är det säkert så att det behöver ses över och förändras och jag vet inte om jag föregår diskussionen, men jag tycker att det alternativ 2 som professorn föreslog är alldeles utmärkt. Alltså jag tycker att det är så man bör gå tillväga, för att det finns så pass mycket gjort och så pass mycket tänkt i det här. Så att jag tror att det är rätt väg att gå. Sen har det funnits alla möjliga varianter på att utveckla BKK till något slags rättsvetenskapligt centrum inom entreprenadjuridiken och liknande. Alltså det har varit mycket sådana här fram och tillbaka lite grann. Jag tror att man ska koncentrera arbetet på att göra att just ägna sig åt de här allmänna bestämmelserna och få dem så bra som möjligt med de medel som kan finnas. Och där tror jag att det finns alla möjligheter. Något som är väldigt bra när man pratar om sånt här, det är ofta att titta utanför landet, precis som vi gjorde nu. Vi tittar på Danmark och man tittar ur ett större EU-perspektiv eller globalt perspektiv. Vad kan vi lära där? Står sig AB04 bra i förhållande till annat? Jag känner att jag kanske inte vill föregripa den förstudie vi har, men det kan ju väl på goda grunder antas att om man ska göra en djup analys om det ska revideras och i sånt fall på vilket sätt och när, då behöver man naturligtvis se sig omkring, inte bara till de egna domstolarnas uppfattning i frågor, utan att även naturligtvis snegla på omvärlden i övrigt. Det tycker jag är en ganska självklarhet, särskilt som att vi nu har utländska entreprenörer med på banan också. Det tror jag, men vi får väl se. Jag har kollegor med mig här och hur vi kommer jobba med det här. Jag tror också att man sneglar på omvärlden, så ska man liksom tro att det är bra bara för att det är i omvärlden, utan där kan man också lära sig ett och annat hur man inte bör göra. Klokt. Så att de exempelvis har FIDIC som ett system, det är ingenting som är eftersträvansvärt här, att slå ihop AB och ABT exempelvis? Det skulle funka lika bra med FIDIC i och för sig, men vi är inte vana vid det och det blir en rätt jobbig omställning. Och om nu AB fungerar så kan vi väl kanske ha kvar. En kommentar som kom just när Bo Linander pratade på förmiddagen här, det var den här: med tanke på NJA 2009 sidan 388, är det inte dags att samordna AB och ABT till ett standardavtal? Ja, vad ska vi säga? Jag tror att jag får säga som jag sa alldeles nyss, att
den synpunkten har kommit tidigare och jag har i varje fall fått dela den. Så att naturligtvis, om vi nu ska revidera, vilket den här förstudien får visa, då kommer naturligtvis det vara en fråga, självklart. Och vi hörde min kollega Stefan här som sa att vi blir tvungna inom ramen för Trafikverket när vi har våra drift- och underhållskontrakt på väg att göra en del avsteg, för att det finns inget bra, det stämmer inte så bra. Och det kan man ju också fundera på, kommer vi behöva något särskilt standardavtal för de här delarna? Det får man ju fundera på, även om det är kanske en ännu mer komplex fråga. Ja, ska vi ha AB eller är det dags för en entreprenadlag? Ja, kanske faktiskt. För att det stora problemet i BKK är att man ska vara enig om allting. Och alla de bestämmelser som är mest obegripliga i AB, ABT och där är långa kommentarer, det är ju sådana där man inte har kunnat komma överens. Ska vi ta beställarens eller entreprenörens undersökningsplikt till exempel då, vid totala entreprenader? Är det någon som begriper den så skulle man vilja ha en kurs. Så att man skulle vilja ha lite mer, vad ska jag säga, juridisk stringens på något sätt. Nej, jag tror inte att en lag blir bättre egentligen. Däremot så kan man möjligen i den här förstudien som ni ska göra fundera över hur en eventuell omförhandling ska gå till. Jag följde förhandlingarna som ledde till AB 92 ganska väl. Jag ska säga att i jämförelse mellan ett dagis och de förhandlingarna ser dagisverksamheten en väldigt seriös verksamhet. Det blir lätt låsningar när man lägger upp förhandlingarna på det sätt som man gjorde då i alla fall. Man bör nog ta fram arbetssätt som också innehåller någon slags system att undvika låsningar eller ta hand om dem. Hur det nu ska gå till. Ja, frågan om lagstiftning behövs eller inte, den kan man ju drifta vidare. Men jag tror att det är väldigt oundgängligen nödvändigt med ett typ av standardavtal som i vart fall är väldigt snarlikt AB. För att vi behöver, när vi jobbar i våra projekt, så behöver vi verktyg. Vi behöver lite ordning och reda. Och alla de ordning och reda bestämmelser som finns i AB idag, de tror jag inte är lämpade att de händer till en lagstiftning. Så jag tror vi aldrig någonsin kommer komma bort från behovet av standardavtal. Och det visar ju även när vi tittar ut och det finns FIDIC, det finns bestämmelser i Norge och Danmark etc. Det är också standardavtal. Så jag tror vi aldrig kommer landa där. Så det tycker jag är ganska viktigt att Går det att skriva en ny AB som är så komplett att den täcker obligationsrätten med beaktande av entreprenadsavtalets speciella särdrag? Nej. Jo. Jo. Varför går det inte? Varför går det? Du kan inte fånga upp allting i ett standardavtal. Det är helt omöjligt. Jag vet inte. Snackar vi 200 sidor då och vi kommer ändå inte täcka upp allting. Däremot så skulle gå att skriva AB lite kortare än vad den är nu, om man kunde liksom vara ensam att man utgår från de här principerna. Jag håller med Johan där, att till stor del så är ju ett entreprenadavtal som vilket obligationsrättsligt avtal som helst. Sen finns det då mycket särdrag som är särskilda för entreprenadsituationen. Och det är de vi ska fokusera på i AB. Vi ska inte gå in och ändra obligationsrätten i övriga delar. Utan där finns det som ett sunt system som är allmänt accepterat och som tillämpas av domstolar och i avtal överallt. Utan vi ska fokusera på de särdragen där vi behöver särskilda regleringar på grund av entreprenadens natur. Och fokuserar vi på det så kan det nog bli rätt bra. För det kan vi. Är AB tillräckligt anpassat till mängdkontrakt och mängdförtecknade arbeten? Ja, AB är det, men vad ska jag säga? Där ser det ju ännu värre ut när det gäller de här mängdkontrakten, när det gäller avsteg och sånt. Det är oftast väldigt obegripligt då vad det är som gäller. Men det är inte ett AB-problem.
I den här enkäten som vi fick presenterad för oss tidigare så pratades det ju en del, eller beskrevs en del om tydlighet, och det har ju kommit upp många gånger idag att ett av de stora problemen är att det är otydligt på många sätt. Och effekten av avsteg, byggherrarna tyckte att det blivit mer tydligt avtal, entreprenören att det blivit mindre tydligt avtal, och i 60% av fallen så avstår entreprenören från att lämna anbud. Och ett citat från den här enkäten var att avsteg medför osäkerhet hos entreprenören och ökade kostnader för beställaren. Hur kan man jobba med tydlighet framåt nu när vi ska tänka i ett framtidsperspektiv så att vi undviker detta? Att det blir tydligare? Utan att föregripa det hela, men, och det får vi se vad som händer. Men någonting som jag tycker är väldigt glädjande här och som kanske skiljer sig lite från det var tidigare, och det är att vi faktiskt har ju fått avgöranden från Högsta domstolen. Oavsett vad man tycker om dem så finns de där. Och så tycker jag också glädjande att höra och lyssna på professor Samuelsson, att vi har plötsligt fått ett stort intresse. Du har ju hållit på ett tag förvisso, men du höll ju på med aktiebolagsrätt tidigare också, från den akademiska världen. Och jag tror att vi kan åstadkomma kanske stringens på ett annat sätt när vi har nu lite impulser även från den biten. Så det tycker jag är väldigt positivt och som vi inte haft tidigare i historien, eller så, Erik? Så är det. Jag vill tillägga där att jag tror en viktig bit är att för att sänka transaktionskostnader och undvika tvister. Och då är det tydlighet som det kommer in på. Och i och med att mycket fler tvister har dykt upp i allmän domstol så är det nog rätt viktigt att vi inom entreprenadrätten väljer att försöka närma oss obligationsrätten möjligtvis. I de delar det går och där särdragen inte påkallar annat. Därför att då får vi en större förutsägbarhet när vi går till domstol. Och likadant på samma tema, högst upp på min önskelista står kanske hellre utförliga motiv till de regler som finns. Och som täcker upp tankarna än nödvändigtvis en rejäl omskakning av bestämmelserna. Jag tror att ska man uppnå större tydlighet så kräver det nog ett lite större revideringsarbete. Jag sneglar nästan lite på den här danska modellen där de nu, vad jag förstår, sätter sig ner med öppna sinnen och går igenom allting lite från scratch snarare än att låsa sig vid de här versionerna som vi har haft i vår historik. Vi bär ju nu lite på, det är lite av ett lappverk. Det är klart att det finns en stor vikt i att det finns den här traditionella, man har mycket kunskap med sig och så vidare, men jag tror man måste sätta sig ner och liksom med lite öppna sinnen se över systematik och alltihopa. Det är lite konstig systematik på många ställen, man får hoppa mellan kapitlen och läsa bestämmelser för att förstå hela bilden av en viss rättsregel. Så att, En lång fråga som har kommit in här. Tycker panelen att femte kapitlet, ansvarsdelen, är klart och tydligt utformat? Revideringsbehov. Stora internationella bolag har deep pockets och kan uppfatta detta som problematiskt utan till exempel tak och svårtolkad reglering som indirekta förluster. Ja, femte kapitlet är svårt. och jag tycker även jag flikar in, eller passar bollen till professor Samuelsson också kring det jag vet att femte kapitlet kanske har, eller ska jag säga, skadeståndsrätten i övrigt har sprungit ifrån. Ja, för det är väl den här eftersläpningen jag talade om tidigare, att det finns väl, ja, femte kapitlet är väl ett exempel, men det, man skulle kunna gå igenom strängt taget varje kapitel, men där är det väl jag vet inte vad jag ska säga där egentligen. Det finns att göra. Det är väl nästan det svåraste kapitlet i hela AB, femte kapitlet. Det innehåller liksom konstiga hänvisningar, bestämmelserna ovan, och då vet man inte riktigt om de står nedan gäller också. Det har vi hört många tvister och rättsfall. Jag trodde det ända till jag kom till sjätte. Finns förbättringspotential med andra ord? Ja. I alla fall i femte kapitlet. Tvister uppstår, men de uppstår inte på grund av avsteg. Tvister uppstår på grund av bristande kontraktsadministration. Så hur kan AB04 skapa förutsättningar för bättre kontraktsadministration? Jag bara säger att jag tror att det här är otroligt viktigt. Att det är verkligen ett av entreprenadernas särdrag. Det är som att det är så otroligt viktigt med kommunikation. En vanlig köp går ut på att någon beställer någonting och sen så levereras det efter ett visst dag. Här är det någonting som ska produceras och man vet inte riktigt vad. Det händer en otrolig massa saker under tiden. Och här är ju den här kommunikationen och samverkan otroligt viktig. Och jag tror att det är någonting som vid en eventuell revidering bör särskilt som underlättas och ge förutsättningar för. För det är precis som sägs där, att många tvister
har sin grund i att man inte kommunicerar och förstår varandra på ett bra sätt. Korta kommentarer. Ja, jag håller helt med. Det är bara det att när vi då försöker oss på det får vi kritik för att det blir allt för administrativt tungande. Det här är verkligen en balansgång. Alltså jag håller helt med om att väldigt mycket av nycklar för tvister och sådant ligger där. Men det gäller att hålla balans. Att vi kan ju inte i AB precis beskriva hur exakt kommunikation ska gå till. Det vi kan göra att vi kan ge förutsättningar för det. Men att det går att styra säkert lite mer, men samtidigt får man observant så att det inte blir allt för mycket administrativt betungande. Det är en balansgång. Jag utmanar frågeställningen och så säger att tvisterna beror på oklarheter i de tekniska specifikationerna snarare än problem att kommunicera när de väl dyker upp. Kan man kombination? Jo, det är, alltså, man pratar ju mycket om samverkan och partnering numera och det är ju någonting som ligger i ovanpå eller utanför AB. Och det är alltså inget som hindrar att man samverkar även vad gäller avtalet. Ett sätt att göra det är ju att samla parterna i början av projektet och gå igenom kontraktshandlingarna och klargöra eventuella oklarheter, komma överens om praktiska handläggningsrutiner och sånt där praktiskt. Det är ett väldigt bra sätt att göra sådana som jag arbetslösa. Transaktionskostnader bör man ha i början av ett projekt, inte i slutet. Vi entreprenörer förlorar pengar på det sammelsurium av bestämmelser som egentligen gäller en och samma sak, förändringar. Hur kan AB bli bättre i denna del för oss i verkligheten? Ja, Thomas är lite döva så att vi hör väldigt illa så att vi hänger inte riktigt med. Ni hängde inte med i frågan. Då tar vi den en gång till. Vi entreprenörer förlorar pengar på det sammelsurium av bestämmelser som egentligen gäller en och samma sak, förändringar. Hur kan AB bli bättre i denna del för oss i verkligheten? Ja, det håller verkligen med frågeställaren. För idag är det ett sammelsurium av bestämmelser. Vad är det här? Du ska identifiera. Är det ett hinder? Är det forcering? Är det rubbade förutsättningar? Är det en likställd äta? Eller vad är det för någonting? Och vad det är, det spelar kanske inte så stor roll, utan det inträffar en händelse som beställaren står risken för och som kostar entreprenören pengar. Och då är nog alla överens om att i ett sådant fall så ska entreprenören ersättas på något sätt. Sen är det som helt ointressant, vad är det vi ska etikettera det här som? Och vilket då följer olika aviseringsregler och olika fatalregler och allt möjligt. Det är ett jätteproblem tror jag idag för oss att få ett bra. Sen hur man ska göra det, man ska förenkla det naturligtvis. Det är jätteenkelt och som göra det här inte ha den här otroliga uppdelningen som är idag. Ska AB vara till för jurister eller icke-jurister? En gång till. Ska AB vara till för jurister eller för icke-jurister? Ja, det är klart det ska vara till för icke-jurister i första hand. Och det är det som är så fantastiskt att vi är så pass, jag kan ta på anläggningssidan i Skanska, omsätter 7-8 miljarder, vi är två stycken jurister i princip. Och det skulle liksom inte förekomma någon annanstans. Och det är att de flesta projekten sköter det här alldeles utmärkt. Det är samma avtal som återkommer i projekt efter projekt. Och syftet är ju att projekten ska kunna förstå och läsa det. Så att, ja, det är till för icke-jurister skulle jag säga. Men ibland behövs jurister. Och där kan vi väl lägga till också att i BKKs styrelse så sitter du inte enbart jurister. Och det är väldigt viktigt och det är ett strategiskt ställningstagande man har tagit att vi få in andra synpunkter. Och där skulle jag vilja säga också, det kommer ju upp massor med synpunkter här och jag tycker att vårat nuvarande sätt att vi ska göra en djupanalys, en förstudie om hur vi ska hantera AB. Det känns ju helt rätt utifrån den här dagen. Jag känner mig väldigt trygg att vi har gått. Och där har vi faktiskt hjälp just av de som är icke-jurister att styra upp det här till ett bra projekt att verkligen analysera. Ni fick en ganska rejäl känga BKK i den debattartikel som jag refererade till tidigare idag. Där det bland annat sägs så här att AB04 har i viss mån blivit en bakgrundsprodukt, ett uppslagsverk som man plockar fram och plockar ifrån när man skriver ihop sina entreprenadavtal. Om detta är branschens uppfattning så undrar vi om BKK har någon uppgift kvar att sköta, att utveckla och förvalta AB-regelverken. För vad blir poängen om de ändå inte respekteras? Och där kan väl jag säga att vi är i vart fall på Trafikverken ganska stor beställare. Det är 40 miljarder
och vi följer det ändå, och det är ganska många, så jag delar nog inte den där synen, men naturligtvis BKK tar med oss har det. En viktig uppgift framåt. Ja, än så länge har vi det, och jag utgår från att och hoppas att vi har det framgent, men det får väl framtiden visa. Ja, jag håller inte alls med den analysen som skrivs om i tidningen där, för den stora bulken affärer i Bygg Sverige idag. Den görs inte på det sättet. Det där låter mer som ett par tre av de stora i några jättegigantiska projekt. Men vi ska komma ihåg de bortåt 4 000 medlemmar Sveriges byggindustrier har och som inte varken har jurister eller slår upp AB till vardags. De lever ju i det här som en affärsreflex. Därför har BKK en jättestor betydelse. Jag kan bara tillägga där att mina dokumenten får ju den brukande som det förtjänar, och det är ganska högt brukande av de här, och som vi sa tidigare, jag kan inte se att de avsteg som görs till 99% så förbättrar de inte avtalen. Ett förslag som har kommit in här, det är låt Samuelsson drafta om, skriva om AB som ett första utkast. Vad säger ni om det? Det vore nog jättebra, för att det är ett sätt att komma förbi de här särintressena som ofta blockerar då bra skrivningar. En annan kommentar, samma sak. Vill Per Samuelsson ta sig an AB och försöka sig på en omstrukturering och modernisering av AB innefattande ett undanröjande av oklarheterna som idag är problematiska? Ni får väl prata om något slags... Ni får prata om något slags samarbete här framåt. Vi ska titta lite grann på vad ni tror. Kommer vi att ha en ny AB om 5 år? Ni svarade på samma fråga i morse. Vad säger ni nu efter dagens samtal? Kommer vi att ha en ny AB om 5 år? Ja, nej eller något reviderad? Varsågoda att svara. Ska inte Kjell och Mårten ta fram mobilerna? Mm, då ska vi se vad ni svarade. Svaren kommer upp på skärmen alldeles strax. Ja, 28,6, nej 18 och något reviderad 53. Innan vi började samtalet idag så var det 40% som trodde att vi kommer ha ny AB om 5 år, medan 20 sa nej, ungefär samma. Och det här med det reviderandet har ökat från 38% till 53. Så det kanske är den mest rimliga scenariot vi har. Vad kommer att hända de närmsta åren? Kommer vi att få en kraftigt reviderad AB? Ja, det beror på Per då tydligen. Men jag hoppas att det blir ett nytt AB inom 5 år. Men annars kommer vi att få se ännu fler fall från domstolarna. Både tingsrätt, hovrätt och högsta domstolen. Och det kommer att bli precis som det har blivit med de fall som har varit. Att ibland utan man sitter tillbaka och säger det var väl för väl. Och ibland så sitter man kvar med ett stort frågetecken. Så, vad menar de nu? För vissa rättsfall är faktiskt sådana. Så vad är det viktigaste från ert perspektiv? Kort var och en, vi kör samma genomgång igen. Vad är det viktigaste för att vi verkligen ska lyckas med arbetet med AB framåt i ett framtidsperspektiv? Jag tycker parterna ska lägga mer tid på avtalet, särskilt byggherrarna. Och gärna ha juristgranskning av avtal. Det är mycket, mycket billigare än att sen tvista när man upptäcker att avtalet inte var bra. Ja, när det gäller revidering så är min erfarenhet att man måste verkligen bestämma sig om vad man menar med i så fall en begränsad revidering och i viss del. För att öppnar man väl locket så på något sätt så då bollar frågorna upp. Så att jag tror att man måste vara väldigt hård i sin inriktning. Vad ska vi i så fall göra om det är en begränsad revidering? Annars är det bättre att göra ett omtag och låta någon titta på det här utifrån för att komma framåt. Jag skjuter upp det jag har själv på högst upp på önskelistan, och det är moderna motiv som kan vara till vägledning för allmän domstol och praktiserande. Ja, jag kan bara bekräfta att jag tycker vårt nya arbetssätt med att göra en djup analys, vad behövs göras och i sånt fall på vilket sätt, och verkligen säkerställa att det fungerar på ett bra sätt. Ja, jag tror att man ska som börja ända och se vad är syftet med AB, vad vill vi uppnå, och där måste man som ta sitt avstamp, och sen så utformar man regler
för att försöka uppnå de här syftena som man har bestämt sig för. Och om jag då får tillägga, så acceptera att köprättsliga principer gäller även i entreprenadsammanhang och skriv utifrån det. Ja. Jo, men en, vad ska man säga, en prestigelös intressegruppsnedtonad analys av det befintliga avtalet förankrad i en bred förmögenhetsrättslig förståelse. Min förhoppning. Mm. Jag tror också man ska inleda ett revideringsarbete lite med de utgångspunkterna. Men det är klart, det kommer ta sin lilla tid, och jag tror också att det vi har idag är ingen stor katastrof, utan man kan nog, jag delar Bos uppfattning där, att om man jobbar ordentligt med handlingarna och om man använder jurister då och inte sen i dyra domstolstvister, så kan man nå rätt långt med det vi har i mellantiden tills vi då har eventuellt reviderat AB. Nu skulle jag vilja ha era reflektioner. Vi lägger upp det i era mobiler också. Vad tar ni med er ifrån den här dagen? Vad tycker ni har varit de viktigaste lärdomarna och det ni känner att men det här, det ligger överst. Det tar jag verkligen med mig. Vi kommer att få se era kommentarer här på skärmen också. Vi ser ju inte vem som skriver naturligtvis, men... Lägg gärna upp bilden på skärmen. Vi har dem i våra mobiler, men lägg upp också. Skriv bara det som ligger överst på hjärtat. Ja, det kanske kommer så småningom. Då skulle jag vilja tacka er så otroligt mycket för ert deltagande här. Lycka till med arbetet framåt med förstudie och revidering av AB04, för det kommer det bli, det har vi sett. Det menar alla. Några av reflektionerna, ni kan bara lägga upp den här bilden direkt på skärmen. Du lägger bara upp den som, du behöver inte trycka på något annat, utan den här lägger du upp. Alltså inte min telefon, utan den som är där. Om du bara trycker på den knappen som tar fram skärmen så ser du den nog. Inte administrationssidan, utan visningssidan. Belysningen av, det har varit en bra dag. Belysningen av hela AB4 har varit mycket intressant och givande. Här kom, nej. Och så tar du visningsläget, den andra fliken. Tryck på observera. Uppe, längre till höger. Där. Där. Och så drar du ner skärmen lite så ser vi dem. Precis. Kommunikation i alla led och skeden. Kontraktsadministration. Missnöjet verkar stort på ett AB som verkar fungera i allt väsentligt. Min reflektion är att AB ändå är ett väl fungerande dokument. Att vi får fortsätta att gissa eller tacka nej till anbud. Bra, intressant och skrämmande. Stort tack för ert engagemang idag. För att ni har hängt med här, givit lite reflektioner runt borden. Jag hoppas att ni tycker att det har varit givande. Samtalet är ju inte slut nu. Vet ni om det? Till vänster här ute så kommer det att finnas lite mingel, lite bubbel. Och då pratar man ju ännu bättre, eller hur? Så ge en varm applåd till våra talare idag. Ge en varm applåd till er själva. Det har varit ett nöje att vara er moderator idag. Må så gott.